shit, mama. Du har missat vem Tåg är, så har du levt under en sten. Och jag kan säga det med 100% garanti. Eftersom att jag har levt under en sten och jag ändå inte har missat honom, så innebär det att om du har missat honom så måste du ha levt under en ännu större sten än vad jag har. I alla fall, i den här videon så ska vi ta reda på ifall det är en bra eller en dålig sak ifall du har missat honom. Han är känd för att associeras med ord så som steroider, kokain och gambling. Vilken superkombo alltså. Alltså han har verkligen hittat sin grej liksom. Sin speciella krydda liksom till supersåsen, om man säger så. Han har hittat sin kombination liksom, sitt sätt att ta sin plats i världen på sin unika, med sin unika karaktär, kan man säga så. I alla fall, i dagens video ska vi ta och lyssna på ett klipp som jag fick skickat av min kille som mixar videos, till exempel denna videon. Och han sa att Benjamin, du måste fan verkligen kolla på detta, för denna killen är skitkul. Så jag tänker att vi slår om och så tar vi och checkar vad Togi har att säga på Bradley Martins podcast. I can't even monetize my YouTube. It's why not? Because the no shit, mannen. No shit, du kan inte monetisera din YouTube. Jag kan säga så här, jag hade en video jag gjorde för jättelänge sedan. Jag hade med en kille som snackade om sitt liv med drogmissbruk och så vidare. Det gick inte. Det var liksom, jag fifflade med det. Jag försökte få rätt på orden. Jag försökte liksom, jag hade inte med några dåliga ord i titeln. Utan jag hade det i thumbnailen. Det hjälpte inte. Lean stuff? Well, most of it gets age restricted and like a lot of copyright stuff. I'm horrible about like background music yeah. And it's such a pain in the stuff. Huh? And I'm also weirdly paranoid about it. Like I feel like I kind of can get away with some stuff because I'm not in the program. Like if I'm in it, they're gonna watch my account much more closely. Because like my last video, I would it's not crazy, but I'd be making like an extra like $20,000 a month if I was monetized. But it just doesn't feel worth it because I'm afraid of like I just like yeah getting videos taken down, account taken down. Without YouTube, I would be set back pretty large. Yeah. So you think YouTube is the best, your best platform? Yeah, by far. Alltså YouTube är den bästa plattformen. Jag ska säga varför, kolla. Så för rätt länge sedan, över ett år sedan, så gjorde jag en massa videos med en polare som heter Aaron. Och han hade en Instagram-profil med många följare, alltså betydligt mycket mer följare än vad jag har. Och vi gjorde YouTube-videos tillsammans. Och säg att mina videos fick kanske 1000 visningar med honom. Och så gjorde vi ett par stycken tillsammans över en period liksom. Han sa det att det fanns folk i stan som ropade på honom. Bara, hej Aaron! Och han bara fattade ingenting. Han bara, och så hälsa Benjo liksom. Och det var en sån sjuk grej för att han var jätteschockad över att de kände igen honom. Vilket innebär att det inte händer honom ofta. Men att folk kände igen honom från en YouTube-video som fick typ 1000 visningar. När han själv har en Instagram-profil med betydligt mycket mer människor som följer honom. Så att YouTube är den mest äkta plattformen där man faktiskt genuint får lära känna människor. Om du ser någon på Instagram så betyder det ingenting. Men om du tittar på en YouTube-video då får du faktiskt se vem karaktären är bakom kameran. I used to be Instagram, but then I got my Instagram banned. And that set me back so far. Well, bro, I was posting videos of me just taking steroids and working out. Like, it wasn't even... Alltså, jag kan säga så här, att få sitt account bortplockat är fan inte kul. Jag fick bort min TikTok. Min TikTok blev nedplockad och jag kan säga att jag fick ungefär 1 miljon visningar på min TikTok i månaden då. Och det sög att förlora det. Och jag blev av med den för att jag visade min rumpa i en video. Om han blev av med sin Instagram för att han faktiskt injicerar anabola på, jag menar, vad tror du mannen? Which was another thing, that's why I went viral originally in short form, because like nobody, injectable? Yeah, bro, nobody ever, I'll show you my TikTok, nobody ever thought about posting videos of them injecting steroids and then working out. Ja, alltså kompis, varför tror du det är så? Lyssna, bara man säger ordet steroider i Sverige så tappar folk sitt fucking sinne, eller hur? Och i resten av världen är det lite mer lugnt, men i Sverige går folk bananas. De kan liksom, alltså, man kan snacka om kokain och heroin och alkohol och tobak och allt det där, och det är typ rätt lugnt. Säger du typ testosteron så blir folk crazy. I alla fall, det finns någon som faktiskt gjorde det före honom, långt före honom.
Hans namn är Boston Lloyd och han är en fucking legend. Yeah, cause no. But okay, here, like, I haven't done this in months, but this is. Wait, can you pull it up here? We gotta, because we're gonna see this video. I want to see. Yeah. Pull it up there, because it's not gonna load on my phone. IG? No, that one's deleted. Look up on TikTok, just Togi or Shane Stouffer. Shane Stouffer. But yeah, so that's why I got banned on Instagram, because I was just like injecting steroids, and then I would make a workout edit, and it would go every video 10 million views every single day. I'm surprised they didn't get you banned on TikTok. Like, how did that they let that go? Bro, I don't know. Think it's that's still why up. Also, TikTok is weird. TikTok is riktigt jävla weird med vad de låter vara där och inte låter vara där. By the way, TikTok också, bara för er som inte vet, då när du skriver att du godkänner att du använder TikTok, då skriver du på att de får använda din kamera där framme på mobilen och följa dina ögon. Så ifall det kommer en video och dina pupiller blir stora för att du gillar videon eller för att du bara blir chockad, så registrerar TikTok det och de ser att den här videon är intressant. Så deras algoritmen liksom jobbar på det sättet. Och TikTok vet vad du gillar och inte gillar. Det vill säga Kina vet vad du gillar och inte gillar. Like it's on the internet right now. I think that's why people didn't do it before, because it would just... Yeah, like, bro. But no, yeah, there's something about it that just people, literally 20 million views a week minimum. They're probably like, I can't believe this mother is actually doing this. Ah. So like my new clips. Where's my account at? So yeah, just look at like the most recent one. I don't think I inject anything in this, but like I'm taking steroids in it. Like that's Anadrol. I don't know. Oh god, Anadrol. Well, fuck them out of time, I'm in a poop. Oh, I see. You did it like, you did it so fast that it's like, okay. And if you scroll deeper, they started getting more strict, so like I couldn't pin as much. But like that one with 3.7, it looks like I'm about to inject. Right something. Above it. Oh. This one's pretty quick too. So I don't inject in that one. They started banning some of them, like the old ones. Like I've probably had 30 videos taken down. But yeah, I would just take steroids, work out, and but look at the views. Like, yeah, it's funny. It reminds me of like my old workout videos, minus the fact that I never put any steroids. Well, in bro, I had to put the steroids in because I'm. Någon som vet ifall Bradley Martin öppet har talat om vad han håller på med eller inte. För att förut tror jag att han var känd som en sån här fake natty liksom. Men jag har faktiskt ingen aning om han har pratat öppet om det nu eller inte. Nu när det har blivit lite lösare att prata om det. Liksom folk som uppenbarligen tar saker nu för tiden brukar inte gömma det. Förutom i Sverige då. Jag menar, vi i Sverige det är ju långt efter. I'm small, bro. It's like I my physique alone isn't gonna get any views, so it's like, well, you're like, not my physique alone. Lyssna mannen, om du tror att du kan ha en fysik som är tillräckligt bra för att kunna få views bara på din fysik, så är du delusional, för din fysik är inte tillräckligt bra. De bästa i världen kommer inte fram liksom med bara sin fysik. Man måste ha en personlighet, man måste ha någonting att säga och man måste bjuda på sig själv. Oh, but not, bro, not big. Like somebody like Shizzy is way bigger, and he had like the fake natty stuff which made him viral, but like to go viral for your physique you have to be IFBB pro, and even a lot of IFBB pros people don't give a shit about. Like I'm not small, but I, for social media standards that's not 5 million views every post. So it was like, how do I get more views? Like just take the steroids. And bro, people love that, like, because people, bro. Well, people hate it so much, they're like, yeah. Oh, steroids to look natty, yada yada yada, like why are you promoting drugs, which is fair. Like I don't stand behind that content anymore, like it's not a great impact on the world by any means. Now I'm it's not a great impact on the world anymore. Jävla kul alltså. More of a comedian, which is I think a much more beneficial good kind of content to the planet. But that was the stuff that really did it for me first. But anyways, my Instagram got banned, and that was like a huge. I just, it's so. I see so many kids are gonna be like, "That's the ticket, bro." No lie, when I was doing it, I would probably get like 50 DMs a day, and like, "Thank you for inspiring me to take steroids." No. And, Thank you for inspiring me to take steroids, Baba. What the fuck, mother? What the fuck? Bro, like I'm not gonna lie, there's definitely a lot of kids that like, but bro, I don't feel like
guilty about that at all, because if you take steroids because of a video you saw on the internet, oh, you're dumb. Idiot. Like, you're dumb. Yeah. Like, come on. Let's... Ja, alltså, det är sant. Det är sant. Men vissa är dumma i huvudet och de kan inte hjälpa det, för de föddes så. Och det är, många säger så här, ah, om du är dum i huvudet får du skylla dig själv. Men de föddes så. Det är inte så att de vill vara dumma i huvudet. Vissa bara är dumma i huvudet och de vill inte vara dumma i huvudet. Men de föddes dumma i huvudet. För då är det deras fel att de fick liksom... Att de fick liksom, ska man säga, en tvåa och en femma på handen av Gud. Liksom. När vissa andra får S. Like, think for ourselves here. So yeah. I don't take any responsibility for these kids. But that has definitely fucked up a lot of kids. Yeah. There. Yeah. Whoa. Well, they were to start. Like, that. What if they're making their decisions based off of that kind of shit, like, they had like, something. What are you doing? Yeah, exactly. Like, no matter what, they were going to be. And maybe I taught him a good lesson. If anything, you're welcome, kids. Look at that. Look at that. It's got awesome. You know. Alltså, jag älskar hur han resonerar. Alltså, för att han lyfter fram mycket sanningar samtidigt som han twistar det. För jag menar, lyssna. Om någon tar grejer som inte hade tagit grejer utan att se hans video och sen blir fucked up, så säger han bara, varsågod, för jag lärde dig en läxa. Alltså, det... Jesus. Now you know. Don't listen to people on the internet, because now you got hormones. You TikTok. Yeah, and they probably realized it, like, it wasn't what they thought. Yo, you know? Bro, quick too. Like, after probably about a month of taking Rad 140, it gets so, dude, messy wait, fast. What you take Anadrol like often? Like, what do you do? You ever talk about exactly what you take? Oh, dude, all the time. And people, like, my last cycle. I know it probably doesn't look like it because I don't work out anymore. Like, well, you sound like me, go. Bro, well, yeah, yeah. I'm on, like, right now I'm on a gram of testosterone, and I haven't worked out. Why a gram? Why a gram? Bro, okay, so my last cycle, I'm coming off cycle, so I'm actually coming down. Like, so. Alltså, jag ska bara säga det snabbt. Han påminner mig om någon som jag känner väldigt, väldigt väl. En viktig person i mitt liv. Det här, jag är på ett gramtest. Jag har inte tränat på ett tag. Alltså, man ligger på ett grabbtesto och har inte tränat liksom, har slutat träna, men ligger på ett grabbtesto. Påminner mig om en person som jag känner mycket, mycket väl. Graham is coming down. Yeah, yeah, it takes okay. A while, because so last cycle, yeah, I started it like 3-4 months, probably 4 months ago. And I was like, at the time, I wanted to do one last big blast and like really look freaky for the internet, kind of like push the limit. So I took a gram and a half of test, a gram of EQ, 6 IUs of growth hormone a day, 30 Superdrol pre-workout, 30 Anadrol pre-workout. But bro, then I just stopped working out. Okay, så jag ska bara slänga in det. Alltså det här som han slänger ut nu, det är liksom Buzz, alltså min polare Buzz Lightyears största cykel som han har kört i off-season då. Så pre-contest så blir det lite annorlunda, det blir lite mer av en sån här mix med alla möjliga preparat. Men i off-season så är det Togi gick igenom nu, det är Buzz Lightyears största cykel som han har kört. Som han by the way också har fått jävligt bra resultat av. Bara det att Buzz Lightyear har liksom byggt upp till detta över 5 år. Togi har liksom så här bara fuckat runt och lekt och börjat där direkt. Och det är extremt stor skillnad i hur man kan hantera preparat också över tid. För att kroppen bygger upp en... inte en resistans, för det är inte så att det slutar funka, utan det är faktiskt tvärtom. Utan kroppen får fler och fler androgenreceptorer, så kroppen kan använda mer och mer av preparatet på ett effektivt sätt. Vilket innebär att man får mindre och mindre sidoeffekter med tiden när man bygger upp doserna. Medan Togi, han bara blästar på. Och just det där med Buzz största cykel off-season, det är testet och EQ:n han snackar om då. Så att han körde liksom inte Superdrol och Anadrol samtidigt och inte 6 enheter growth heller, utan då är det liksom bara de två anabola injicerbara som Buzz har kört samma. Så att Togi har kört mer grejer än Buzz i off-season. And I was on for this whole time, I hopped off early because I was on 2.5-3 grams of steroids, and I literally didn't work out. So I was getting smaller. How are you not wanting to work out with all that in you? I feel like I would have went crazy, bro. I would have had to break walls. I was just nonstop, like, I was just too busy, bro. Not like too busy to like work out, but too focused on my career path that I was going down. Like, I was getting really a ton of opportunities in
the world that I wanted to be in, which was not exactly like the fitness steroid world. So I was just like traveling, getting drunk a ton, gambling a ton, and I just like wouldn't be working out or dieting. So now I'm like kind of trying to come off. So right now, yeah, it's like 900 test. But I got smaller on that cycle. I started at like whatever 230, and I took that cycle, and I'm 210 pounds. Well, just to be clear, it's because you didn't work out. Yeah, and I didn't eat. I didn't work out. It's not this. It was my fault for sure. So that's an interesting thing, because a lot of kids think they're just gonna take and just be big. Oh no. Ja, alltså det är jävligt bra att de tog upp detta faktiskt, för att personer som vill ta grejer för att slippa göra det andra jobbet kommer att fucka upp sig själv. Medan personer som redan gör det andra jobbet, som gjort det andra jobbet länge och sen inser att nu vill jag få mer av detta. Jag vill liksom att mitt jobb som jag lägger in ska ge mig mer resultat. Jag vill inte få resultat bara av att börja ta grejer, utan jag vill att det jag gör redan nu, mitt hårda arbete med träningen och med kosten och med sömnen, jag vill att det ska ge mer resultat. Om man hoppar på grejer då så kommer det faktiskt funka. Medan om man är desperat, om man inte pallar träna, om man inte pallar ha koll på sin kost, om man hoppar på grejer, jag menar, då hör ni vad som händer. Det hjälper liksom inte. No. Which there are probably outliers who are, there are people genetically who just will take, they're not just going to grow a magic muscle, but they're likely going to hold on to muscle without trying very hard. Yeah. But like for most people, I think it's important, because I think a lot of people think they're just going to get on steroids one day and just be jacked. Does not work that way. Oh, not even close. Even if you start off super skinny and you take steroids, like it's really not going to get you that far. Like you might put on some water and like a tiny bit of muscle, but like if you're not at the, like it, everyone's different, but at the very least you have to work out like 3 days a week and eat a lot of food, even if it's dirty, like Ja, alltså det de säger stämmer. Sen jag tycker det är skitkul alltid, för att de snackar ju från ett anekdot perspektiv, alltså vad de har sett andra göra och vad de har sett sig själva göra i verkligheten. För det kommer alltid Nafty som säger, hej, man bygger mer muskler av att ta grejer och inte träna än vad man gör om man tränar och äter bra och inte tar grejer. Men det är inte sant, för att den studien som de personerna kollar på då, som de refererar till, eller sanningen är att de refererar inte ens den studien, för det vet inte ens var de har fått det ifrån, men studien som ligger bakom det i grunden, den studien mäter de lean body mass. Och i lean body mass så är då vattenvikt inkluderat. Det innebär att om du dricker in lite vatten så går du upp 1 kilo lean body mass, eller hur? Och då säger de att det är 1 kilo muskler, för att det är lean body mass, eller hur? Så det som händer om man tar testosteron, det är att en del av det testosteronet kommer omvandlas, konvertera till, aromatisera till östrogen. Och östrogenet kommer binda upp vatten på kroppen. Och när du binder fast vatten på kroppen så kommer din lean body mass att gå upp. Det är inte riktiga muskler. Yeah. You have to kind of be trying a little bit, which I failed to do. So now, like, I just got gyno now and high blood pressure, which sucks. But it's... Alltså, de två värsta. Gyno och högt blodtryck. Good job, bro. Whoa, why are you taking a gram of But bro, I can't just hop off of... Alltså, jag vet inte vad Bradley försöker... Alltså, lyssna, det är sant. Togge borde inte ta ett gramtest, eller han är inte där än. Men jag menar, jag tycker det är kul att Bradley skrattar så som han skrattar. För jag menar, let's be honest, jag menar, de flesta kroppsbyggare vet om att ett gramtest är sweet spoten. It's the sweet spot. Och många ligger på 1,5, för att varför inte ha lite marginal, hellre lite för mycket än lite för lite. Gram and a half, no, I would be depressed right now. It takes time, and also, no, it also the EQ is still in my system. Like it takes forever to get EQ out. That's funny. You could take 250, it'd be good. Oh yeah, I feel great at 250. That's when I feel best. It's like 200, 250, and this is it. That was my last. Det är ju för att han inte har byggt upp det över tiden. Han har ju inte tillräckligt mycket receptorer för att kunna hantera ett gram testo. Last, and I wasted it, which is unfortunate. Like my androgen receptors are probably fried after that, like it will never be the same. But I don't plan on going above like 500 tests ever again, because I just don't, I'm not really dialed like that. Like when I used to be into it, like I would work out 6 days a week and I'd eat 300-400 grams of protein a day and like really try and grow. And now I just don't give a like I have pretty much like, why do I need to be bigger? Wait, I guess you're 260, right? Well, I'm like 255 right now, but yes, okay, I lost some weight. But and that's what you feel best at, like that's it's just easy for me, to that's be honest. Your body's meant to be at. It's easy to hold it after all these years of
training, it's easy to hold it. Did it's you start off fat or what? Oh, I was so skinny, bro. And now so you're 260 and that's just, bro, I guess it's been a long time. I mean, bro. Alltså, Bradley är en fucking beast för er som inte vet. När jag började titta på fitness för rätt många år sedan, då var Bradley fucking djur alltså. 35, man. I started when I was 15. It's been a very long time. And I never really, like, the most I ever weighed was about 280. But I always, throughout my entire career, like, whether I looked freaky or less freaky, I was always around the same weight. My weight never fluctuated crazy. My body recomp just kind of changed. Yeah, I feel best, like, way, like, 200 pounds, I feel solid. And I don't You're taller than I thought you were going to be, by the way. Yeah? Yeah, yeah. A lot of people say that. I don't know, maybe because I don't post my legs. Yeah, it's strategic, you know? Yeah, I mean, bro, like, yeah. And it also is even more viral. People are like, where are his legs? I'm like, dude, I don't even train them. I probably hit legs, like, once a month. Like, you don't have small legs, though. Yeah, but I mean, like, for Graham, it's also wrong. Yeah, like, yeah, that's it's pretty funny, small. Though. Why did you think you had to take that much? Like, where does these 40 and 60 and test and eat, like, where did that even come from? I had to, but I was like, why the not, like, if my blood work isn't like completely, it's like I might as well. And people are like, oh, you're gonna die by 40. Like, wasn't that what Greg said? Get the fuck out of here. Du vet, när folk, när en kid som honom tar lite grejer så här, eller mycket grejer, och han bara, du kommer dö tidigt och så vidare. Alltså, han har gjort det typ ett par månader. Han har inte gjort det länge alls. Det som dödar en inom bodybuilding, det är att man har högt blodtryck över lång tid. Du har dåliga blodvärden över lång tid. Du påfrestar njurarna, levern, hjärtat över långt tid. Det är inte så att du dör över en natt för att du hoppar på tunga doser. Och om någon som Togi till exempel, som kanske är lite impulsiv, kanske inte kommer göra detta i 10 år. Och att säga att han kommer dö när han är 40, det är rent fucking hat. Och när någon säger till mig till exempel, du kommer dö av det du håller på med, vad det än är de vill liksom peka på, så blir jag fucking lack. För att de människorna fattar inte attraktionslagen. Att om man tänker, kommer det där gå fel? Ja, men då tittar man på allting som kan gå fel och man kör dit man tittar. Allting det man tänker på dras man till. Så man ska inte tänka på det negativa. Man ska inte vara dum i huvudet heller. Men när folk säger till någon annan att du kommer dö tidigt. Mannen, det är fucked up. Man säger inte så till någon annan. Det är fucked up. Recently, right? Yeah, Greg and I have like a back and forth going kind of. I never have reacted to a Greg video, but I was blacked out in Mexico and I reacted to one of his videos, and so now people think we have beef. But no, Greg is a big critic of mine. But no, a lot of people are like, "Oh, you're gonna die by 40." Alltså, Greg är en big critic of everyone och alla fucking hatar honom. And it's like, that's the bodybuilders that take grams of steroids for years. Like, if you take a gram, 2 to 3, 4 gram steroids until you're 30, then yeah, maybe we have a problem. But I was like, this is my last one. I'm just gonna. Det köper jag dock inte. Try att det är hans sista omgång. See, like, what's gonna happen? And it was not a positive experience overall. But on my own accord, like, I didn't make the most out of it. But yeah, I got smaller. I got gyno. I lost a bunch of hair and. Och då tappar han hår, kolla, hans frille är som en fucking cykelhjälm. Inte en chans att han tappade hår. Kolla, hans hår är fan tätare än Smålands skogar. Inte en chans att han tappade hår. Och om han tappar lite hår, bara liksom, nej, jag vet inte. Fast i och för sig, det är som när folk säger till mig att jag inte behöver oroa mig för mitt hår. Men make no mistake, I'm monitoring that shit, för jag vill inte upptäcka att jag börjar tappa hår. Även fast man måste acceptera som man och med sin genetik att förr eller senare, men jag föredrar senare. Less healthy now, like my lipids are, but you know, that's, you fix that. Like, yeah, bro, it's easy to fix, and it's also, these are the games we play. Like, I knew what I was signing up for. It's not like I'm like, that had no idea how these compounds affect my body, and that's why I made the decision to do it, and it was a decision. And bro, coach also. Yeah, I'm bro coach. I feel like most kids just they see it, they don't get it though. They don't understand all the consequences. They just think, just gonna fucking not. Well, especially you see a video like that, that doesn't really outline the consequences of it. Alltså, så här, man, alltså, visst, det finns många konsekvenser och det finns jättemånga följdgrejer och så vidare. Problemet är att ingen har till, alltså, någonstans kan man läsa på hur mycket som helst, men man har ändå inget verkligt perspektiv av hur det faktiskt kommer påverka en själv som individ.
om man inte gör det. Och dessutom även när man gör det så vet man inte hur det kommer påverka andra. Så att det som krävs för att faktiskt förstå sig på detta, det är många år av mycket läsande, mycket upptag av data och dessutom att man kommunicerar med många andra som också gör det. Så att man får höra deras uppfattning och deras erfarenheter. Och framförallt skulle jag säga att de som kan mest om detta, det är duktiga coacher. Och låt mig bara, jag ska bara slänga ut det för att ibland så tror jag att folk behöver höra detta. Killen på ditt gym som är jättekunnig, som kan coacha dig, som till och med ställer upp att göra det gratis. Han är ingen riktig coach. But dude, come on, like everyone like kind of knows. Like no one's so stupid where it's Yeah. like people like to play dumb, but it's like everyone knows it's bad for your heart. Everyone knows it's bad for your kidneys. Everyone knows you're gonna lose hair. Like people know, but like kids just don't give a f and that bro, like did you didn't give a f when you're 16. Like when you're 16, it's just like I'm gonna take the drugs and it's cool. Like it's just like I waited longer than that, but yeah. Yeah, well, yeah, but the point is like yeah, young kids just and people my age, I'm 22, like it's just like we feel very invincible and to a degree we yeah. are. Yeah. Not some people så jävla bra. Fast. Yeah, I guess det är sant. I could drop dead on this podcast. Like, nah, you won't. I think you'll be great. Yeah, but some kids do take it. It really adversely affects them, and that's the part I think those kids are gonna find out the hard way real fast. Yeah, which sucks, but also at the same time, it's not like you can't. Like you can just stop taking steroids, but some people don't really pay attention. Like one guy I used to look at, watch on the internet. His name is like the Delt Daddy or something. I don't know. He said he took SARMs from 16 to like 22. So early, bro. Never got his blood work done once and then he... Varför tar man SARMs så lång tid? Fattar man inte någon gång på vägen att SARMs är skräp? Alltså för er som inte vet om, SARMs är skräp, okej? Okay? SARMs är ingenting nytt. Det är någonting som har funnits jävligt länge. Men som vettiga människor sa, det här är skräp. Vi behöver inte titta mer på detta. Vi har riktiga grejer som vi vet vad testosteron gör, vi vet hur det kommer funka i kroppen, vi vet hur det kommer omvandlas, vi vet alla sidoeffekter, vi har gjort hur mycket som helst. Det här är jättebra på detta sättet, men dessa kan vara bieffekterna. SARMs är det de kollar på, bara det här är skräp, sen slängde de det, sen kom någon fucking städer in eller någonting och bara vad är detta för något, och sen så bara jag ska göra en hit på YouTube eller jag ska liksom komma med någonting nytt och så, du vet så här. Och sen så börjar kids ta det för att de slipper stoppa en nål i skinkan för att kids är fucking fega. Det är också någonting som stör mig markant, att folk tar beslut för att de är för rädda för att stoppa in en nål i skinkan. Så tar de det farligare beslutet. Så det är farligare att ta tabletter. Det är sämre för hälsan att ta tabletter. Men de är för fega. Och därför så tar de tabletter istället för att injicera nål. Så det låter alltså rädsla styra dig snarare än sunt förnuft. Come on kids. He had a heart attack at 21, 22. And that just, that's, those are the people that are really, the ones that like, don't get the like physical, like you don't get acne, you don't get like you get all this, hair yeah. loss, but like inside your but you don't check, and then that those are the kids that like do you get your blood work done? Yeah, I get my blood work done pretty much every month actually. Yeah, solid. Super frequently. Good. Like I'm pretty on top of it, as much as I can. And right now I'm not that healthy, to be honest. But like as expected. Like people see my blood work, I posted my blood work and people just like tore me apart, like you're 22 years old, how you have that many red blood cells, yada yada yada. And it's just like when you're on cycle, that's how it goes. Like you yeah. can't be on cycle and healthy, especially Greg, bro. Greg was telling everybody I had leukemia and like chlamydia, and it's like my blood. Wait, why chlamydia? Based bro, on what? Because I had like extra white blood cells in my urinalysis, which is like happens when you have chlamydia, but it can also happen for like a million reasons. So now everyone thinks I have chlamydia, which is that's kind of funny. Yeah, I guess it's like funny, but like what the. Greg and Greg knows, bro. It's not Greg stupid. Like yeah. he knows what he's doing, but it's good. I think Greg's great because it's like he's turned into a hub for the haters of like. Because like, without like a struggle. So fucking sunt. So fucking sunt. Structure to the haters, they kind of lose potency. But now Greg, like everyone can go to Greg to get on their favorite influencers, and it gives them, it makes everything more viral. It makes me more viral because everyone, like, I get so many comments now of like people coming from Greg videos, and they're like, "You're a piece of this and that." It's like it's a fucking sound. Back. That was another thing when I wanted to go viral. I was like, I need something. Like why I started doing the steroid. It's like I need something that's gonna get me a lot of haters. Like as many haters as I have supporters is good. And then the haters kind of fizzled out, but Greg has brought them back like full force. Stealth. It's sick. I love Greg, even though he continuously on me pretty hard. I love him. I think he's yeah, great. Yeah, but he gets the game. I mean, it's the internet. Your name's popular on YouTube. Mm-hmm. Type it in.
get some views. That's how it's been forever. Yeah, bro. And yeah. I mean, he's got 2 million subs. Like, I can't complain. Like, he's got his own platform. Like, I benefit from it too. Like, use my name all you want, and anyone can use my name for any reason. Like, it's just more views that I don't have to work for. Because every view that I have to work for is like, my last video took 26 days to make, probably $30,000. Like, that's a pain in my ass. Traveling and what? Yeah, traveling, just drugs, alcohol. Like, what drugs? Yeah, let me catch. A lot of Xanax in the last video. What, because of traveling or just for fun? Just because I was in New Mexico, and it's like Xanax and Ritalin is like the Mexico experience. Like, that's what I'm doing, bro. The Mexico experience. That's what you're in Cabo too. We all know you were ripping Xanax and Ritalin. Ton of it too, Bradley. No, no. We all know that's how it goes in Mexico. But it gets expensive for sure. So that was the last video. And then gambling is, I count gambling as, I'm gonna try and write off my gambling losses as a business expense. I'll talk to my accountant about it. Incredible. Yeah, it would be awesome. Wow. I allocate like 30,000-40,000 a month just to lose gambling for content. So I'm prepared. So it's not like devastating. 2 months ago, or like last month, I lost like $250,000 in one night on one stream. I wasn't sponsored by any casinos at the time, and it was genuinely devastating. Like, and it fucked up a lot of stuff with my clothing brand. Like, that was money I did not have to lose. Yeah. So after that experience, if that was money you did som du inte skulle förlora, som du inte hade råd att förlora, varför spelar du med dem, mannen? Alltså, shit. Alltså, vi snackar 2,5 miljoner kronor. Earned up a little bit and like kind of like set up a gambling budget that I can like lose and be happy with. You know what's funny? That's sad. Just reminded me of Steve, bro. Just reminded me of my buddy Steve. Yeah, I a gambling budget's hilarious. Steve, he just texted me the other week. I'm hopefully gonna do a collab with him at some point. Yeah, it'd be good. You should, sure. Yeah, pretty funny. Dope. He was also one of the guys I watched growing up. He's been around for ages too, like 6 years, right? At least. Yeah. Vilken Steve? Don't say about Steve. Oh yeah, we've been him and I film content. Yeah, 6 years. Well, I remember the first seeing you. The joke was like, oh, Bradley Martin sold me drugs or something, right? Yeah. That was super viral. That was the first time I ever saw you. Yeah, that was probably about 6 years ago. It's crazy how many different like iterations I've done on the internet, like different timelines. But that was one of the most viral jokes. People still come up to me today and they're like, yo, you sold me drugs or whatever. Like, it's sick, like kind of old pretty fast after this many years of... You know how it started was because back when I was literally your age, I used to sell steroids. Oh, okay. I didn't know that, bro. Seem like such like a mature, like not like necessarily like a square, but... Alltså, jag håller inte med Tåge där. Jag tycker jag ser busigheten i hela Bradley Martins blick, alltså. Like, just like a very in-line person. So I thought it was a complete troll. I thought it was completely... No, so like... I told Steve that once, and then it just became a joke. But it's not like I didn't That's sell so drugs funny. In the moment. Yeah. It was years ago, and like that's how I made a little extra money. And like he was just like, oh, this is it, and he just would run with the joke. That was, that's awesome. That makes the joke 10 times funnier that you actually sold steroids. Alltså, jag tror inte folk förstår hur lätt det är, den biten. Alltså, hur ska man säga? Har man lite muskler, så kommer folk komma till dig och fråga om att köpa. Och om du har tillgång till grejer, så kan du bara typ dubbla upp priset och säga, ja, om du ska köpa mig så kostar en vial så här mycket pengar liksom. Och så kan man tjäna pengar på det, även fast man kanske inte har tillgång till en jättebillig källa själv. Så jag menar, det är jobbigt för folk att köpa grejer, eller hur? Det är liksom, det är jobbigt. Så att folk är villiga att betala lite extra. Så att det är jävligt, alltså jag kan säga så här, det är jävligt vanligt att folk säljer. Och även ifall en person kanske inte egentligen säljer, så tror jag att det är jävligt vanligt att de allra flesta har sålt vid något tillfälle, vid något sammanhang, ifall man är i industrin. Och det är någonting som jag sa redan från början, jättetidigt. Jag tänker inte pilla på något sånt, mina händer är fucking rena, mannen. Yeah. Inte för att jag på något sätt har någonting med sånt att göra. Det var bara det att, ja, men alla som har följt min kanal vet om att en gång i tiden så tror jag saker. Eller hur? Och
jag var väldigt noggrann med det, att jag håller mina händer rena på alla andra sätt. Jag tänker inte sälja någonting till någon, och det har jag inte gjort heller. Yeah, that back in my day, man. Like, made them and everything. Oh, that is so sketch, dude. You yeah. selling people homemade steroids? Well, it was originally, it was because I wanted them that were cheaper. I wanted them to be cheaper for me. For yourself. Yeah. Yeah. And then it wasn't like I was like going up to people like, yo, you want to buy some steroids? It was just like friends who were like, oh, I want some too. Kind of. Well, I mean, it's also like, it's obvious, like you see you and it's like, he's taking steroids. Like, I have people even ask me to buy steroids for me, and I'm not nearly as large as you. Like, I can imagine a lot of people would see you and be like, that's where I need to buy steroids. Yeah, from. Stupid. So as far as content, right? What do you enjoy making the most? Doesn't sound like fitness. Jag ska vara helt ärlig, jag tycker att vi har fått oss en rätt jävla bra uppfattning om dessa två grabbarna, framförallt Togi. Jag tycker han verkar störtskön. Alltså helt ärligt, han bara säger så som det är. Och är han den smartaste killen? Kanske inte. Men han är i alla fall ärlig, han är en öppen personlighet, han är kul att lyssna på, han är väldigt intressant. Gör han saker som han borde göra, gör han saker som han inte borde göra? Jag tycker att han lever sitt liv, eller hur? Och det är mer vad de flesta kan säga att de gör. För de allra flesta har en massa saker som de hade velat göra men som de inte gör. Men Togi, han gör faktiskt det han vill göra. Och bara av den anledningen så kan man ju säga att man respekterar honom. Tycker man att det är en bra grej att det finns en massa kids som har hoppat på grejer för att de har tittat på honom? Nej, det kanske inte är det bästa. Det kanske inte är det bästa. Men jag måste säga i alla fall att jag förstår att han får en massa hat. Och en del av hatet kommer garanterat från avundsjuka av hans personlighet för att han är så jävla öppen. Och ärlig och bara säger så som det är. Och han verkar också kunna hantera hatet jävligt, jävligt bra, måste jag säga. I alla fall, jag tyckte han var störtskön. Jag tyckte han var skitkul. Med det sagt så får du jättegärna tumma upp videon ifall du gillade videon. Du får droppa en kommentar och säga vad du tycker. Och så hoppas jag verkligen att du prenumererar på kanalen för att supporta mig i min resa mot att bygga den här kanalen till en av de största kanalerna i Sverige inom fitness. Vi syns i nästa. Ha det fint!